Fågelskrämman fick lämna Masked Singer. Det blev Fågelskrämman som fick lämna kvällens Masked Singer i TV4. Bakom masken dolde sig en av Sveriges mest kända skådespelare. Fågelskrämman hann sjunga musikallåten Isen Down the Road och Petra Marklunds Händerna mot himlen innan hon röstades ut. Bakom masken dolde sig skådespelerskan Susanne Reuter, som berättade att hon tackade ja till att vara med på grund av sina barnbarn. Jag vet ju att de följer det här programmet, så jag tänkte, fasen vad de blir överraskade om jag är med. Jag hoppas deras föräldrar filmar när de ser att farmor är Fågelskrämman, sa hon när masken var avtagen. Juryn, som fått tillfälligt sällskap av komikern Per Andersson, hade det inte lätt när de försökte gissa vilken kändis som dolde sig i fågelskrämmedräkten. De gissade bland annat på Linda Bengtzing, Hanna Graf och Rachel Molin. Felix Herngren gissade faktiskt rätt efter Fågelskrämmans första sångnummer, men ändrade sig strax innan det var dags att ta av masken. I slutet av programmet blev det ett sångbattle mellan Fågelskrämman och T-Rex och forskaren som den senare gick segrande ur, varpå Reuter fick lämna programmet. Kvar i grupp 1 är förutom T-Rex och forskaren även Karamellen och Magiska boken. Här är nya jurymedlemmen i Masked Singer, avslöjandet i TV. Panelen i Masked Singer består av Felix Herngren, Noriel Refai, Måns Zelmerlöw och Pernilla Wahlgren. Nu får de plötsligt förstärkning. Masked Singer 2023 är i full gång och i vanlig ordning är det ett gäng svenska kändisar som tävlar i sång, utklädda till olika figurer. Precis som tidigare år är gissningsleken total bland svenska folket, även om listan över kändisarna återigen läckt ut. Det är ju läskigt att tänka om det är någon i produktionen, jag har ingen aning om hur det läcker. Det är på riktigt. Gissar en person. Om det blir Per Andersson så ska jag äta choklad. Men om det är typ Oscar Sia eller Victor Krone eller en annan melloartist ska jag kyssa mina katters rumpor, skriver en person. Oscar Sia eller Per Andersson tror jag, gissar en tredje. Han är nya panelmedlemmen i Masked Singer. Och nu visade sig att flera följare hade rätt. Det är nämligen ingen mindre än komikern Per Andersson, 46, som är på plats i studion och hjälper till att gissa på kändisarna.